Det här är galen. Typ. Men precis som idag på förmiddagen när jag skulle filma. Så fort jag börjar filma så gör han ingenting kul. Sen så fort man stänger av så får han världens jävla fnatt. Oj! Ja, precis. Ja. Helt stollig han. Åh. Både. Ja. Harry! Ja, mamma sa att det såg ut som att han förstod att han skulle åka hem idag. Ja. Pappa hade varit ute och skottat grejer till bilen. Ja, han tyckte det var helt okej. Mhm. Jag med. Nu är han helt koko. Typ. Oj, oj.